om du vill köpa riktigt billiga, snabba och säkra FIFA 15 Ultimate Team Coins, gå då in på svenskafifacoins.com. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Och glöm inte att använda rabattkoden Ludde, så får du 5% på dina coins. Tja som hans FIFA Ludde där, och välkommen till The Draft, första matchen. Och ni undrar säkert varför jag har den här på huvudet, men jag ska iväg och åka skidor imorgon. Och jag har redan åkt skidor när ni ser den här videon, för den här videon spelar jag in på torsdag och den kommer upp på måndag. Så jag åker skidor på fredag, alltså för 3 dagar sedan när ni ser den här videon. Jag ska i alla fall åka skidor imorgon, så att jag tänkte den kanske ger mig lite tur. Och så här vart mitt draftlag, jag har gjort skådbilder på det. Och jag möter Hårguld Hampus i första matchen, och sen ska vi köra en till match på hans kanal. Och vinnaren går vidare till semifinal, tror jag att det är. Men i alla fall, nu drar vi in matchen. Okej, här har ni Hampus lag. Ganska bra lag, jag har ingen aning om hans... Jag vet ju att hans Malanda RIP, han är död, tyvärr. Alltså han är centerback, jag har ingen aning om vem det är. Men han har faktiskt ett riktigt bra lag. Men nu ser vi till att vinna det här. Kom igen nu, gubbar. Oh, det är fin passning. På Suarez. Luis Suarez. Oh, vilken räddning. Vilken räddning. Bale, nej, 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 nej. Åh, oh, nej. Oh, iväg med bollen, så ja. Kyrle. Nej. Nej. Bra Neuer. Suarez. Luis. Nej. Åh nej. Jag pass. Och sen ut där. Så är jag. Och sen in i mitten. Och sen skottet. Ja då gubbar, där har vi ettet. Där har vi ettet. Det är riktigt fint spel. Kanske lite sweaty, men jag bryr mig inte. Det är ettet. Kom igen nu gubbar. Kom igen. Åh vad fint passningsspel. Åh vilken räddning. Och så chippen. Ah, vad dålig chip. Vad dålig chip. Nej. Ah, han sweatar. Japp, då var halvlek som ni ser statsen. Jag har faktiskt mer skott. Jämt i bollen i havet. Men tyvärr så leder han. Men kom igen nu gubbar, vi vinner. Kom igen nu Suarez. Luis Suarez! Ja då, där har vi den grabbar. 2-2, hämta bollen Suarez. Hämta, nej hämta inte bollen, då skitsamma. 2-2, kom igen nu gubbar, vi vänder. Nej. Nej, jag ser mitten. Åh, Neuer, vilken räddning. Vilken räddning av Neuer. Kom igen Suarez. Luis. Ja då gubbar, där har vi det. Vi tar ledningen. Suarez 2 mål av vem? Jag vet inte vem det var som gjorde första målet. Men jag leder gubbar. Jag leder 3-2. Fy fan vad skönt det känns. Yes. Och sen där. Nej, vad nära att den går fram. Nej, nu är det Bale. Nu har han bollen där han vill ha bollen. På Gareth. Det gäller att vi bryter det bra också. Och det gör vi väl. Jajamän, det är Filip Lam. Ah, fuck vad dåligt. Nej. Varför gör jag en sån där passning? Han gör mål i fucking 90:e minuten. Vad gör jag för passning där med Filip Lam? Varför gör jag en sån där passning för? Okej grabbar, där tog matchen slut. Det blev 3-3. Hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Del 2 kommer väl komma om någon dag på Hampus kanal. Så jag lämnar hans kanal ner i beskrivningen. Glöm inte in, gå in och kolla på han och prenumerera på han, allt sånt där. Så får ni hålla utkik efter episod 2. Så får vi se vem det är med Hampus som går vidare eller inte. Just nu vet inte jag, för vi har inte spelat vår andra matchen. Men det var i alla fall allt för den här matchen. Så vi hörs och syns sen.